Varför svarar du inte på mobilen? Den är trasig. Usch, du får inte bli ledsen nu bara. Mina barn får inte vara ledsna. Då blir jag också ledsen. Oh, men så här kommer jag inte alls ihåg att det såg ut, din lägenhet. Jag kommer ihåg den som mycket större. Men du, han kommer snart tillbaka. Män är så där. De vill visa att de inte är beroende av en, fastän de är det. Och så vill de sprätta till lite så att man ska bli orolig. Jag vill inte att han ska komma tillbaka. Jo, det vill du visst det. Du är så kär i den där killen så att ja, man får ju själv lust att packa väskan och bara hitta på någon att bli lite kär i. Men han är inte kär i mig. Jag kan inte vara med någon som inte ens kan säga att han vill ha mig. Jo, men åk dit så får du se att han ångrar sig när han får se dig hur snygg du är. Mamma. Ja, men du vet att du ser bra ut. Nu är du precis som Arne, bara så att du vet det. Han kastade också saker när han var ledsen. Arne, jag hatar Arne. Det är säkert hans fel. Nina, nu är du larvig. Bra! Sluta! Sluta, sluta, sluta! Nina! Sluta! Öppna inte! Jag är hungrig.